En viktig del i långloppsvallning det är att grunda skidan, och det gör vi med grafit. Grafiten är ingenting vi glider på, men det gör att det vi lägger på sen kommer att hålla längre i loppet. Grafit är inte roligt att jobba med, men jag ska visa våra tricks hur vi gör. Vi har vallajärnet på 157 grader även här, precis som vi har när vi jobbar med paraffiner. Det som är viktigt nu när man lägger på är att man har en vass sickel som ligger bredvid sig, som är beredd så direkt man smälter på grafiten. Precis som ett paraffin, jämnt på båda sidorna. Man smälter sedan ut det första gången över skidan. Och andra gången man går över med järnet så jämnar man ut så att det blir jämnt och fint över hela skidan. Det vi gör nu när vi kommer bak på skidan är att man ganska snabbt ställer undan vallajärnet för att sen ta tag i sin vassa cykel och direkt lätt på handen dra av det värsta överflödet. Två gånger. För att sedan ställa undan skidan, låta den stelna, cykla då av det lätt en gång till innan man går på med borstningen.